Det var en relativt duktig amatörfotograf kan man säga. Men det här arkivet var att det var minutiöst organiserat och exakt dokumenterat varenda litet negativ. Och där fanns datum, plats, personer och övrigt intressant i den här, alltså i, för varje, varenda negativ. Och det var ungefär, kan man säga, det var i runda slängar 10 000 negativ. Och tack vare det här arkivet så började jag, började digitalisera, så upptäckte jag, så fick jag mitt material, idén till den här boken. Den spänner väldigt lång tid. Kan du årtalen i huvudet? Ja, jag kan dem i huvudet, för de har jag tänkt på så många gånger. Det var alltså min morfars liv, eller fotografens liv, var alltså mellan 1884 och 1973. Och själva bildmaterialet omspänner 1900 till 1960 ungefär. Så att 60 års bilder, eller 60 år av 1900-talet, alltså de 60 första åren på 1900-talet är det här, kan man säga, bokens spegel. Som din morfar hette, va? Ja. Kan du berätta lite grann om honom? Ja, alltså Percy Lundvall, som min morfar alltså hette, han var jag försökte karakterisera honom enkelt genom att säga att han var inte en särskilt märkvärdig person, men han var kanske ganska typisk, och som alla människor är man naturligtvis väldigt speciell. Och han hade ju, skulle jag vilja inbilla mig i alla fall, speciella drag, nämligen att han var intresserad av så oerhört många olika saker. Han var botanist, han var fotograf, han var tekniskt intresserad, han var oerhört intresserad av skogen, han var idrottsintresserad, han sysslade i ungdomen med Göteborgs roddarklubb, som har då avsatt en väldigt massa fantastiska bilder faktiskt. Han var intresserad, han var ivrig sportfiskare, han var kanske Sveriges första flugfiskare, därför att han hade lärt sig i England i tonåren. Han var filatelist på hög nivå. Han var fjällvandrare. Han var i stort sett det mesta som man kunde tänka sig att man var intresserad av på det. Han var en humanistisk naturvetare, men han var inte akademiker utan affärsman. Han var på något sätt född i någon slags bohemisk konstnärsfamilj med kan man säga. Alltså, han var en väldigt sammansatt person, kan man säga. Ja, nu kom jag på vad frågeställningen var. Det var ju det här om det är en bok som handlar om Göteborg eller inte, va? Eller det finns ju ett begrepp, göteborgiania, och när jag, hela diskussionen inför boken, boksläppet som var på Vasagatan i våras i maj, va? Så väntar jag mig att det blir göteborgiania, men den har ju göteborgiania med utblickar. Ja, alltså, eftersom den här Percy Lundvall var verksam i hela sitt vuxna liv i Göteborg, så är ju bildmaterialet förstås, präglas ju av Göteborg. Så det finns en del ganska ovanliga och mycket intressanta bilder. Omslaget till exempel är från Västra Hamngatan, hörnet Södra Hamngatan, Västra Hamngatan i Göteborg. Så att det
Det är mycket i Göteborg. Hela hans liv var ju mycket i Göteborg. Men det är mycket utvikningar. För att han var ju, det är från ett rätt stort parti från hans ungdom som då var i Malmö, Limhamn. Och sen är det ju med alla hans resor och framförallt ett stort kapitel om Lappland. Liksom. Mm. Och vad jag förstår så... Har du även en anknytning till Särö, va? Och det, för mig är det extra roligt eftersom jag trots min något profana, profana utseende har blivit konfirmerad i Särö. Så då när vi hade, när du berättade om detta så kände jag väldigt mycket för både dig och sen nu boken. Ja, alltså Särö. Den exklusiva badorten Särö ligger ju söder om Göteborg och min morfar han köpte ett sommarställe på Särö och det gjorde han 1917 och det var i ett läge när projekt, alltså badortsprojektet Särö var på dekis. Alltså det fanns någonting som hette några företag i Särö som inte alls blev vad de hade trott. De ville nämligen kopiera Lidingö, Wallenbergs Lidingö. Och, eller Saltsjöbaden förlåt. Wallenbergs Saltsjöbaden. Men det gick inte lika bra för det var för långt. Och tåget, det blev aldrig lönsamt. Det fanns helt enkelt för lite folk. Man byggde ju faktiskt en Särobana också, precis som på Lidingöbanan. Det var för lite folk i Göteborg. Det fanns en för liten borgerlighet helt enkelt i Göteborg. För lite folk med pengar. Så att det blev ingen bra affär. Därför gick det här projektet i putten. Och då var husen billiga. Så då köpte min morfar ett hus. Ett trevligt hus i en backe på Särö. Som sen han hade kvar i resten av sitt liv. Från 1917 till 73. Och där har jag varit som barn. Jag har dock ej konfirmerat mig där. Och för de som är intresserade av kungligheter kan jag berätta att Gustav V är med på en sida i boken också. Ja, alltså Särö är förknippat med kungligheter och fint folk. Och det var ju tennisturnering där varje år som då kungen inspirerade till. Och ni som har läst om Haijby-affären vet ju att Haijby höll ju till där tillsammans. Vi var ju där och hade sina små utflykter tillsammans med kungen. Och små pojkar och sånt. Men kungen hade ju ett... Vad hette det där fartyg? Han hade ju ett fartyg också som... Drott hette det förresten. Fartyget Drott. Och det där kungens fartyg Drott ankrade i Särö, utanför Särö varje gång. Och det finns också med på bild. Så att han har varit där och som sagt på Gustav V. Han spelar tennis med minister Boström på en bild. Och när vi ändå är inne på kändisar så vet jag att... Ja, du har viskat till mig om det. Det finns flera andra då. Otto Mannheimer, Isak Wenzel, det vet jag att du var en skådespelerska. Bernt Lindholm, det var en fullständigt okänd person för mig, men du kanske kan berätta det. Ja, ska jag, alltså, det är ju ingen exposé över kändisar, men det är, finns en del av den, av forna tidens kändisar i boken. En person som var viktig var ju Otto Mannheimer. Han var en politiker och mecenat för konstlivet i Göteborg och har betytt mycket. Även hans fru Charlotte Mannheimer finns med och hon var också en betydande person i kulturlivet i Göteborg. Hade det funnits en bokmässa på den tiden så hade de bergsäkert varit här med en stor monter. Du nämnde också... Jag bara skjuta in. Det är inte den Otto Mannheimer som är gift med Cecilia Uddén, va? Nej, men det är släkting. Jag har nämligen haft kontakt med honom också om boken faktiskt. Men det är en släkting i några generationer efter. Men du nämnde också Bernt Lindholm. Och Bernt Lindholm var också en betydande person
som är fullständigt bortglömd. Han var en mycket skicklig konstnär, naturmålare, och han bodde alltså uppe i, på Victoriagatan, och han var intendent på Göteborgs museum där de startade konstavdelningen, eller alltså bildkonstavdelningen, där han var första läraren och rektor, där de tog in elever, och det är den som så småningom blev Valands konstskola. Så det är ursprunget till Valand, det är denne Bernt Lindholm. Och han hade flera döttrar, och de är också inblandade i historien här, och det, men det är på den mera privata avdelningen, men som är väldigt spännande att läsa om faktiskt. Det finns intriger i kärlekslivet också, där L.M. Erikssons son Gustav är med på ett hörn. Ja, alltså, det tangerar just det här. Min morfar, han var, blev förälskad i Bernt Lindholms dotter. Och de hade en passion på något halvår. Och de var båda två övertygade om att de var varandras stora kärlekar. Sen tog de en promenad i Slottsskogen en dag på höstkanten. Då hade de hållit på hela våren och sommaren, och så på höstkanten hade de en promenad i Slottsskogen. Och då berättade hon den sorgliga sanningen att hon var redan bortlovad. Hon var helt enkelt, ni vet som det gick till på den tiden i alla bättre familjer. Det var fäder och familjer, familjernas överhuvud, som gjorde upp om äktenskap. Hon var alltså bortlovad till den stora L.M. Erikssons son Gustav, som var en mycket rik playboy, som var engagerad i bilbranschen, och motorbåtar var hans största. Men han var en rolig spillevink, hade mycket pengar, och det var naturligtvis en väldigt god affär för Bernt Lindholm, som hade det taskigt med pengar helt enkelt. Okej, om vi ska gå på hårdfakta här. Hur fick du någon förlag att nappa på det här ganska, jag förstår, dyra bokprojektet? Ja, alltså, ja, det kan man fråga sig. Och då kan man fundera över vad det är för sorts bok. Jag tror att det var någon som sa till mig att det här är kanske en ny genre. Nämligen att man gör sin egen bok om sin egen familj och sitt eget material. Och lämnar efter sig till både familj och så. Jag har ju tänkt lite mer offentligt än familjen. Men det är faktiskt möjligt att göra sådana här böcker. Och jag skickade in en skiss till ett av Bonniers flaggskepp i bilderboksbranschen. Som bara är, du vet, jag, stora coffee tables och riktiga sådana här praktverk. Och då blev jag väldigt uppmuntrad av att de faktiskt ringde tillbaka och sa att vi har sällan haft så roligt som när vi läste igenom det där manuset. Vi har gått runt här på redaktionen och alla liksom har nu fördjupat sig i din morfars liv. Och då sa hon att, men tyvärr, det här är ingen storsäljare, så att det är helt omöjligt att ge ut det. Men jag blev uppmuntrad, och så rekommenderade de att jag skulle vända mig till Göteborg, eftersom det är dominans av Göteborgs bilder. Och det första jag skickade till var Varne förlag, som nappade direkt. Men då undrar man ju i bakhuvudet här om hur det går försäljningen. Ja, den går ju jättebra. Men här på bokmässan går det ingen vidare, kan jag säga. Det är alltså väldigt... Alltså, när man är en okänd författare, när man bara har ett litet förlag bakom sig, och när det är, så är det ju väldigt svårt. Men fördelen med den här boken är ju att den är ju ganska tidlös, och den kan ju leva länge. Det är nu den är en nyhet, nu är den färskvara, men det är den ju inte om några år. Men jag tror ändå att den kommer att gå bra. Jag tycker absolut att vi borde se Knut i Go kväll till exempel, SVT, 10 minuter eller något sånt där.
Ja, men alltså, det tycker jag var en väldigt bra idé där. Har du några kontakter? Jag har idéer om att det finns tre tidningar förutom Folket i Bildfotot. Ja, de är tre tidningar som är riktigt betydande för som når ut väldigt långt, och det är Vi, ICA-Kuriren och Land. De tre tidningarna. Får jag in ett reportage i något av dem om den här boken, då försvinner upplagan. En fjärde möjlighet vore att till exempel sitta med Pekka Hein och vet när de bläddrar och visar bilder för svenska folket. Ja, då är boken slut på några veckor. Men det är alltså det är den möjligheten som finns. Men då, det var det någon annan som berättade att, men, för jag har naturligtvis mejlat till dem och de säger att vi svarar inte på mejl här för det gick på så mycket. Det är det svaret man får. Men då är det så att man ska få kulturskribenterna, kulturredaktionerna och tv-människorna, kändisarna. Man ska få dem att tro att de har hittat på det själv. Annars går det. Så att alla som ni som nu känner någon tv-kändis eller någon kulturredaktör, tipsa om en jävligt intressant bok av en helt outsider. Då kan det bli så att de har hittat på det själv. Och då kan det bli ett... Ja, kunde min barndomsvän Lars-Gunnar Andersson sitta och få göra en middagsbjudning där, så tycker jag att borde det kunna vara du också. Ja, jag såg faktiskt det där. Ja, det är roligt. Ja. Okej, men om vi ska försöka runda av kanske. Hur mycket kostar boken? Ja, boken kostar 200 kronor. Och jag, som sagt, jag signerar gärna och jag säljer gärna. Jag har en hel låda med mig.